Lucia var en helt vanlig tjej som bodde i en modern stad. Hennes föräldrar var båda mycket upptagna, så hon hade ofta tid att leka med sina vänner och utforska världen. Hon var 16 år gammal, hade bruna ögon och kort, brunt hår som ofta fladdrade i vinden när hon var ute. Solen sken alltid när Lucia var ute, och hon älskade att njuta av naturen, särskilt bergen som hon kunde se från sin stad. Men den här dagen var något annorlunda. Det var en särskilt varm vårdag när hon och hennes vänner bestämde sig för att vandra i bergen. Det var deras sista år i skolan, och alla ville uppleva en speciell dag innan proven började. Kom igen, Lucia, det blir grymt, ropade hennes vänner när hon tog på sig ryggsäcken och hoppade på bussen med dem. De var en grupp på 5 vänner. Mia, Jana, Tom, Alex och naturligtvis Lucia. Det var en spännande dag. Gruppen var full av energi, och tanken på den friska bergsluften fick dem att glömma skolans stress. När de gick av bussen började de den långa stigen upp för berget. Stigen var brant och skogen runt dem var tät. Träden stod som vakter på båda sidor om vägen. Fåglar kvittrade och löven prasslade under deras fötter. Lucia var försjunken i sina tankar när hon plötsligt hörde ett tyst, knappt hörbart ljud. Vad var det? Frågade Mia och tittade på Lucia. Jag vet inte, svarade Lucia. Kanske var det ett djur. De stannade till för att se sig omkring, men de såg ingenting. Bara den vanliga skogen. De skrattade och fortsatte sin vandring. Efter ett tag nådde de toppen av berget. Utsikten var hänförande. Landskapet bredde ut sig framför dem, och staden var knappt synlig i fjärran. Det här är den bästa utsikten jag någonsin sett, sa Tom och tog fram sin telefon för att ta ett foto. Lucia stod vid bergskanten och tittade ner. Hon kände sig fri och lycklig när hon andades in den friska luften. Då såg hon plötsligt något som fångade hennes uppmärksamhet. En liten oansenlig stenport, delvis täckt av mossa och gräs. Hallå, kolla här, ropade hon till sina vänner. Vad är det där borta? De andra vände sig om och såg porten. Det ser ut som en gammal dörr, sa Alex och tog några steg närmare. Det kan vara något intressant, lade Mia till och följde honom. Lucia var nyfiken och gick fram först. Hon tryckte försiktigt på porten som öppnades med ett svagt gnissel. Bakom var det bara mörker. Hon kunde knappt urskilja något, men känslan av att det var något ovanligt det gjorde henne fast besluten att gå in. När hon passerade genom porten kände hon genast en förändring. Luften omkring henne blev tyngre och allt verkade annorlunda. Skogen, som för bara några sekunder sedan hade varit så livlig, hade förändrats. Färgerna omkring henne blev mer intensiva, nästan overkliga. Träden, som tidigare var i milda gröna nyanser, hade nu ett mörkare, mer mystiskt utseende. Lucia såg sig omkring och insåg att hon stod på ett öppet fält, men det var inte samma bergsluttning som tidigare. Växterna såg annorlunda ut. Träden hade täta grenar som sträckte sig åt alla håll, och gräset var högre än förut. Det märkligaste av allt var himlen. Den var inte längre den blå himmel hon var van vid. Den var genomdragen av en djup gyllene ton, som en solnedgång som aldrig tycktes ta slut. Var är vi? Frågade Mia, som också hade följt med genom porten och märkte förändringen. Resten av vännerna kom efter, och nu stod de alla tillsammans i denna märkliga, okända värld. Lucia tog ett steg framåt och kände något hårt under sina fötter. När hon tittade ner såg hon att marken var av solid sten, som om den var skapad av människohand. Det här är inte normalt,
sa Tom och såg sig försiktigt omkring. Plötsligt hörde Lucia ljudet av hovar mot sten. När hon vände sig om såg hon flera ryttare som red mot dem. Deras rustningar glittrade i det svaga ljuset och deras hästar hade en stolt och nästan majestätisk hållning. Ryttarna kom närmare och nu kunde Lucia se att de bar tunga rustningar av glänsande metall. Deras sköldar och svärd var rikt dekorerade och deras ansikten var allvarliga. Vad gör ni här? Frågade en av ryttarna när han steg av sin häst och närmade sig gruppen. Lucia svalde hårt och försökte hålla sig lugn. Vi gick vilse, svarade hon. Vi gick bara genom porten och... Ryttaren avbröt henne. En port, frågade han misstänksamt. Vilken sorts port? Det var en gammal stendörr i skogen, förklarade Lucia. Vi ville bara utforska området. Du är en främling, sade ryttaren. Vi tar dig till kungen. Du kanske är en spion. Lucia kände sig som om hon var fångad i en mardröm när ryttarna tog med henne och hennes vänner. Den svala morgonluften hade nu ersatts av dagens hetta och damm steg upp från hästarnas hovar längs vägen. Gruppen följde efter soldaterna som red framför dem med allvarliga ansikten. De stora hästarna fnös och ljudet av hovarna mot den hårda marken ekade i Lucias öron. Allt runt omkring henne kändes så främmande att hon hade en känsla av att hon levde ett annat liv. Landskapet hon nu färdades genom var en vidsträckt, oändlig slätt. Långt borta kunde Lucia se höga, majestätiska berg, vars toppar badade i ett milt gyllene sken från solen. Men det var inte landskapets skönhet som upptog hennes tankar. Hennes huvud var fyllt av frågor och rädslor. Vad kommer att hända med oss? Viskade Mia tyst när hon gick bredvid Lucia. Lucia visste inte vad hon skulle säga. Hennes tankar rusade medan hon kämpade för att hålla huvudet klart. Jag vet inte, men vi måste vara starka. Och vad händer med de andra? Frågade Jana nervöst och stirrade på sina fötter. Vad händer med våra familjer? Ja, jag vet inte. Men vi måste hålla ihop, sa Lucia, även om hon knappt kunde lugna sig själv. Soldaterna stannade plötsligt och Lucia kunde se att de närmade sig en enorm byggnad. Det var en väldig fästning byggd av massiva stenar. Dess torn sträckte sig högt mot himlen och dess väggar var dekorerade med sköldar och fanor. Synen var imponerande och Lucia kunde känna makten och inflytandet från de människor som bodde där. Följ med oss, beordrade ryttaren som hade lett dem. Kungen väntar på er. Lucia och de andra fördes in i fästningen och när de passerade de stora portarna föll murarnas skugga över dem. Luften inuti var sval och fuktig och lukten av järn och sten fyllde atmosfären. De leddes genom ändlösa korridorer som lystes upp av facklor tills de slutligen kom till en stor sal. Salen var enorm. Tunga sammetsdraperier hängde på väggarna och golvet var täckt av mattor som berättade historier från svunna tider. I rummets mitt stod en mäktig tron och på den satt en man. Han var klädd i praktfull gyllene rustning som glänste i facklornas sken. Hans blick var skarp och genomträngande och när han såg på dem kände Lucia sitt hjärta slå snabbare. Vad har vi här? Frågade kungen med en djup och imponerande röst. Ryttaren bugade sig lätt och talade. Ers majestät, vi hittade dessa främlingar. De är inte härifrån och de ger oss inga klara svar på vilka de är. Vi misstänker att de är spioner från en annan tid. Spioner, upprepade kungen och hans blick blev ännu vassare. Vad vill de här?
Vi vet inte, Ers Majestät, svarade ryttaren. Men vi var tvungna att föra dem hit för att försäkra oss om att de inte utgör ett hot mot riket. Lucia tog ett steg fram, även om hennes knän darrade. Vi är inga spioner, sa hon med stadig röst. Vi är bara vilse. Vi är elever, vi ville bara utforska bergen. Kungen såg på henne länge utan att säga ett ord. Tystnaden var nästan outhärdlig. Sedan reste han sig långsamt och gick mot dem. Ni befinner er i en annan värld, i en annan tid. Hur kom ni hit? Vi gick genom en port, förklarade Lucia. Det var som en gammal dörr gömd i skogen. Vi visste inte vad som skulle hända. Kungen fnös föraktfullt. En port. Kanske ni verkligen spioner. Men det spelar ingen roll längre. Ni har inget val, ni kommer att tjäna oss eller dö. Lucias bröst snördes åt. Vad menar ni med tjäna? Er värld har inget att göra med vår, sa kungen med ett spår av förakt. Men ni ska slåss. Ni blir gladiatorer och ska bevisa ert värde i arenorna. Om ni överlever kommer ni att tjäna mig. Om inte så slutar ert liv snabbt. Va? Viskade Mia förskräckt. Vi ska slåss. Ja, sa kungen lugnt. Om ni bevisar er kan ni bli fria. Än tills dess tillhör ni mig. Lucia kunde knappt tro vad hon hörde. Hon visste inte vad som var värre, att befinna sig i en främmande värld eller att nu också tvingas kämpa för sitt liv. Men hon förstod att hon inte hade något val. Hon hade fastnat i en fälla och den enda vägen ut var att slåss. Vad måste vi göra? Frågade Lucia till slut med en röst som knappt darrade. Ni ska ansluta er till gladiatorerna, sa kungen. Ni kommer att tränas tills ni bevisar era färdigheter. Och sedan då får vi se vad ni är värda. Med de orden vände kungen sig om och lämnade salen, följd av sina vakter. Lucia och hennes vänner fördes av soldaterna till en liten cell där de skulle tillbringa natten. Det var en dyster plats med fuktiga väggar och ett litet fönster där endast svagt ljus trängde in. Vad gör vi nu? Viskade Alex, hans röst knappt hörbar. Vi måste slåss, sa Lucia med stadig röst. Det är det enda sättet att ta oss härifrån. Om vi överlever kanske vi kan smida en plan för att ta oss hem. De andra nickade, och även om deras hjärtan var tunga visste de att det inte fanns någon annan utväg.